Nu har vi med oss Sverigedemokraternas Mattias Karlsson i direktsändning. Välkommen till Agenda. Tack så hemskt mycket. Och migrationsminister Morgan Johansson är kvar i vår studio i Malmö. Mattias Karlsson, får jag börja med dig. Du tackade ju Donald Trump här för hans uttalanden om svensk flyktingpolitik. Uttalanden som Trump gjorde sedan han sett ett tv-reportage i Fox News. Och som ju inte var helt sant, för där påstods det till exempel att det finns områden i Sverige dit polisen aldrig åker eftersom det är så farligt. Hur resonerar du här? Det stämmer ju inte det här. Det Donald Trump sa var att Sverige har tagit emot väldigt många invandrare. Och det har lett till problem som de flesta i Sverige inte har kunnat förutse tidigare. Vi gjorde ju det. Det menar jag är ett helt korrekt påstående. Vi har sett Anna Kinberg Batra vara ute och be om ursäkt för att hon inte kunde förutse problemen. Vi såg hur regeringen gjorde en hel omvändning på grund av att vi stod inför en systemkollaps. Och vi ser en rad olika konsekvenser av den här ansvarslösa migrationspolitiken i form av ökad brottslighet, inte minst när det gäller sexualbrottslighet och på andra sätt. Så att jag menar att det Donald Trump sa var i sak korrekt. Men han refererade ju till ett material som innehöll osanning om Sverige. Då undrar jag, varför passade du inte på att korrigera det då när du blev intervjuad av CNN här? Ja, vi diskuterade Donald Trumps uttalande primärt, inte alla delar i Fox News program. Men jag menar att det var detaljer som var fel på Fox News inslag. Men sett till hur svensk media har rapporterat om konsekvenserna av svensk invandringspolitik så var det i alla fall inte mer fel från Fox än vad det varit från svensk media sida de senaste åren. Morgan Johansson, du har anklagat Mattias Karlsson och Jimmy Åkesson för att sprida dynga om Sverige i en debattartikel i Wall Street Journal. Men ligger det inte ändå någonting i att den här kritiken av Sverige har misslyckats med integrationen? Nej, det är klart man kan alltid diskutera integrationspolitiken och det är viktigt att se till att fler får jobb och att vi kan klara av att minska klyftorna. Men det jag pekade på i den här Wall Street Journal-artikeln det var att också den var behäftad med så många extrema överdrifter för att inte säga en lögnaktig och vrångbild av Sverige. Och om det förstår omotsagt då kan det faktiskt skada Sverige. Jag menar om man, det finns ju faktiskt människor som kanske tror på Sverige Demokraterna när de påstår att vi står med öppna armar och tar emot terrorister, att vi inte bryr oss om det. Det är viktigt för oss att rätta till den bilden så fort som möjligt. Ska vi låta Mattias Karlsson svara på det här? I den här artikeln så skriver ni att regeringen står och tar emot IS-krigare med öppna armar. Ja, vi har lagt fram förslag i riksdagen vid flera tillfällen om att vi ska dra in medborgarskapet för de här människorna som åker ner och stöttar IS. Det har Socialdemokraterna sagt nej till. Lokalt i Örebro och Stockholm så har socialdemokratiska företrädare lagt fram förslag som handlar om att ge IS-krigare förtur till jobb och utbildning och bostäder och sådana saker. Det menar jag är att ta emot med öppna. Morgan Johansson. Ja, men det där är ju en total mytbildning. Du vet mycket väl, Mattias Karlsson, att detta terrorresande som vi hade problem med för några år sedan, det har nog det närmaste SVT har ju rapporterat om. Ursäkta, Mattias Karlsson, nu är det Morgan Johansson som talar. Och de åtgärder vi har vidtagit har haft effekt på det sättet. Det innebär också att om man kan visa på terroristbrott eller någonting som man har begått utomlands, ja, då ska man naturligtvis lagföras. Men jag tror att detta handlar inte bara egentligen om hur de här frågorna är sakfrågorna, utan det handlar egentligen om hur vi ser på Sverige. Jag är i grunden väldigt stolt över Sverige och det vi gör. Medan Mattias Karlsson mest verkar skämmas för Sverige. Och nu ska vi höra med en bild som är så grovt överdriven och i vissa stycken faktiskt fullständigt felaktigt. Mattias Karlsson. Det som Morgan kallar för myter, det har ju SVT rapporterat om, så då måste han mena att SVT sprider falska nyheter. Sen när jag lyssnar på Morgan de här senaste dagarna så kan man egentligen bara dra två slutsatser. Antingen så vet justitieministern inte hur svensk kriminalstatistik ser ut just nu, eller så ljuger han det svenska folket rakt upp i ansiktet. Därför att just nu har vi fler anmälda brott än vad vi någonsin har haft tidigare. Vi har 9% av de unga kvinnorna i landet som uppger att de blir utsatta för sexualbrott under ett år. Du har stått och sagt att det dödliga våld det har minskat när det själva verket har ökat med 65% mellan 2012 och 2015. Antalet personer som vårdas för skottskador har nästan tredubblats mellan 2003 och 2013. Oroar inte dig detta? Bryr du dig inte om det här? Morgan Johansson. Varför vill du signalera att allting är bra när det inte är det?
Om man har sett, om man ser det de senaste 20 åren, så har vi haft ungefär 100 fall av dödligt våld per år. Sen har du haft några enstaka år där det faktiskt har gått ner. Just 2012 du pekar ut, ja, det var 68. Sen är vi tillbaka ungefär på samma nivå igen på 100. Samtidigt har befolkningen växt. Så de senaste 20 åren så har det dödliga våldet som andel av befolkningen faktiskt minskat. Och det är vad jag har sagt. Morgan, men du bryr dig egentligen inte om kriminalpolitiken, Mattias Karlsson. Därför att jag tror till exempel när du pratar om sexualbrotten, jag tror inte ens att du vet vad det vår värsta våldtäktsman heter som jag har haft senare år. Han heter Niklas Lindgren, Hagamannen i Umeå. Jag har många andra fall, Tony Olsson, Tommy Cetreus, Peter Mangs och ett stort antal andra. Men de bryr du dig inte om, för du bryr dig bara om kriminalpolitiken om det är någon invandrare som har begått brottet. Det är inte brotten du är emot, Mattias Karlsson. Det är invandrare. Då låter vi Mattias Karlsson svara på det. Jag är emot alla typer av brottslingar och mitt parti kommer göra vad vi kan för att sätta varje brottsling i det här landet bakom lås och bom. Men vi behöver ju inte föra en politik som innebär att otryggheten ökar, att vi importerar brottslighet från andra länder som resulterar i nu att 52% av landets unga kvinnor är rädda för att gå ut ensamma. Bryr du dig inte om detta? Är du inte orolig över det här överhuvudtaget? Och de mätningar som gjordes tidigare av Brå som visade just på det här att invandrare från framförallt Mellanöstern är kraftigt överrepresenterade, upp till 20 gånger från vissa länder när det gäller våldtäkt. Och så nu ökar våldtäkterna och de sexuella övergreppen kraftigt. Det hade man kunnat förutse. Ni måste ju medvetet ha kalkylerat med att det här var värt det. Det var värt att ett antal tusen svenska kvinnor skulle åka ut för det här för att ni ska få genomföra ett Morgan Johansson får ordet nu. Men återigen, det enda du bryr dig om det är om det är någon invandrare som har gått något brott. För då vill du använda det som ett sätt, ett bräckjärn så att säga, mot den politiken. Och det är egentligen det här detta egentligen handlar om. Vi kommer att gå fram med skärpta straff när det gäller sexualbrotten. Vi har redan bett polis och åklagarna för att titta på de förundersökningar som görs för att se till att göra dem effektivare. Men din politik eller din retorik går egentligen bara ut på en enda sak och det är att peka finger mot Mattias Karlsson, jag skulle vilja komma in på ett annat spår nu. Mattias Karlsson, du ger ju väldigt mörk bild av dagens Sverige och ni och Sverigedemokraterna kopplar ju det dystra läget till invandringen och flyktingmottagandet. Men vad är ert recept? Hur ska integrationen kunna förbättras? Vad vill ni? Vi måste stärka medborgarandan på flera olika sätt. Dels måste vi människor en ökad möjlighet att få arbete. Det gör vi genom att satsa på småföretagare och deras anställningsbarhet. Vi måste se till att få ordning och reda i skolan. Vi måste stärka medborgarandan på det sättet också att men alla människor som lever här ska ha en god kännedom om svensk kultur, våra normer, regler, värderingar och så vidare. Och vi måste också anamma principen om att göra sin plikt och kräva sin rätt. Att man först arbetar och bidrar och sen först får man tillgång till hela välfärdssystemet. Om Socialdemokraterna nu vill gå den linjen så hoppas jag att de har stöd i våra förslag om att faktiskt gå den vägen. Att begränsa tillgången, den fulla tillgången till välfärdssystemen innan man kan kräva, eller innan man har gjort sin plikt och också bidragit till samhället. Morgan Johansson, vad säger du om det? Det är en del av den socialdemokratiska välfärdspolitiken har alltid varit både rätt och plikt. Och det är en självklar bärande del. Men vad vi skiljer oss åt, jag och Mattias Karlsson, förutom att han verkar skämmas för Sverige, så vad vi också skiljer oss åt, det är vad vi vill att Sverige ska vara. Jag vill att Sverige ska vara ett land där man kan leva tillsammans oavsett vilken bakgrund man har, vilken religion man har eller vilket språk man har talat. Men där man är en del av Sverige. Medan Mattias Karlsson och Sverigedemokraterna, deras bild verkar vara ett land där man helst ska ha kört ut alla som är invandrare. Och för varje invandrare som Mattias Karlsson säger har begått ett brott så kan jag ställa upp 100 invandrare som jobbar och sliter för dig och för mig. Morgan Johansson, får jag avsluta? Ja. Och det måste du också säga. Morgan Johansson, jag vill avsluta med en fråga till Morgan Johansson. Du har ju kritiserat Sverigedemokraterna väldigt hårt för det att de har kritiserat Sverige utåt. Får man inte kritisera Sverige internationellt? Jo, det får man göra. Men man måste då också vara beredd på att få ta emot kritik från andra hållet. Vi får inte låta detta stå oemotsagt. Och det var det jag sa i torsdags. Och det var därför som vi gick ut med information, korrekt information om Sverige istället för den... Mattias Karlsson, sista 10 sekunderna till dig.
Ja, jag är fullt medveten om att det finns många invandrare i det här landet som har gjort fantastiska insatser, men vi kan inte fortsätta föra den här politiken som sliter isär samhället, men... för då kan vi inte få den gemenskap som Morgan Johansson säger vad ser ut efter, men som man har förstört. Tack så mycket båda två för att ni var med i den här debatten i Agenda.